Och nu över till någonting helt annat. Hörs jag? Ja, det gör jag. Hej. För lite mer än ett år sedan befann vi oss alltså precis här på Stockholm Waterfront och internetdagarna. Men en trappa ner och utlyste tävlingen Utmaningen. Då hade vi ingen aning om hur det skulle gå. Så det är fantastiskt att nu när vi har resultatet att se hur många som har skickat in bidrag. För er som undrar är jag Linda Sandberg och är tillsammans med Kristin Kars-Ingels tävlingsledning för utmaningen. För att utse vinnarna har vi haft hjälp av en jury och den består av inga mindre än Anders Nord på SKL, Angela Zetterlund på Linnéuniversitetet, Lilian Källermark från SeniorNet och Mikael von Otter från IT- och telekomföretagen, Kristina Alexandersson, webbstjärnan på .se och Ove Iversen, User Awards. Vi har också haft hjälp av folket som fått rösta på årets favorit. För nu är det så att vi kommer kora vinnarna i tävlingen Utmaningen. Fem är utsedda av en jury och en är utsedd av folket. Det är alltså folkets favorit. Vinnarna kommer att få från EU-kommissionen en resa ner till Bryssel, som Pernilla nämnde tidigare. Folkbildningsförbundet.se och SKL, Sveriges kommuner och landsting, har också samlat ihop en summa pengar. Så varje vinnare kommer också få en check på 10 000 kronor var. Vad säger ni? Är ni redo att höra vilka som vinner? Vi börjar med en liten film. Först. Ja. I oktober 2012 utmanade Digidel landets alla kommuner, företag, organisationer, projekt, nätverk och privatpersoner att komma på den bästa idén för att få de som står utanför den digitala gemenskapen att hamna i den. 71 antog utmaningen. 34 av dessa gick vidare till en jury som nominerade 12 stycken. Är vi redo för den första vinnaren? Då gör jag ett tydligt signal. Det är så ljust. Spela ljudet, Isak. Verksamheten har aktivt engagerat många partners som tillsammans nått ambitiöst uppsatta mål. Anslaget har varit brett och haft en tydlig koppling till regeringens digitala agenda. En pionjärverksamhet som står modell för andra. Och första vinnaren i utmaningen är Regionförbundet och Regionbiblioteket i Kalmar län. Välkomna! Kom upp på scen! Kom upp! Thank you.
några till kvar. Då kör vi nästa ljud, Isak. Eller motivering. En stabil verksamhet för digital delaktighet har byggts upp genom en bred samverkan mellan olika lokal med små medel och genom att tillvarata unga människors kompetens och engagemang har föreningen slipat ner trösklar till det moderna digitala Sverige. Flerspråkiga ungdomar har tagit ett första steg in på arbetsmarknaden. Och barriärer för personer med låga kunskaper i svenska har identifierats och framkomliga vägar till lärande utvecklats. Ett målinriktat och uthålligt eldsjälsarbete. Aktörer med små medel och genom att tillvarata unga människors kompetens och engagemang har föreningen slipat ner trösklar till det moderna digitala Sverige. Flerspråkiga ungdomar har tagit ett första steg in på arbetsmarknaden. Och barriärer för personer med låga kunskaper i svenska har identifierats och framkomliga vägar till lärande utvecklats. Ett målinriktat och uthålligt eldsjälsarbete. Rundgång. Då vill jag välkomna upp på scenen Serbiska kulturföreningen Sloga Ulvis. Välkomna upp. Stojka och Boris. Motivering. En stabil verksamhet för digital delaktighet har byggts upp genom en bred samverkan mellan olika lokala aktörer med det kommunala biblioteket som bas. Medborgarna erbjuds ett rikt och varierat utbud av gratis utbildningsinsatser, öppna för alla som vill delta. Kommunen bidrar genom detta till att höja livskvaliteten i en glesbygdsmiljö. Vinnare är Köns kommunbibliotek! Välkomna upp på scen! Är vi redo för nästa motivering? Genom att våga tänka nytt om behandlande arbete och integrera modern teknik i verksamhet för hemlösa har deltagare getts möjlighet att bygga upp nya relationer, komma i arbete och studera. Behandlingshemmet synliggör att digital delaktighet är ett centralt steg mot delaktighet i samhället och kan fungera som impulsgivare till andra som arbetar med socialt utsatta grupper. Vinnare är behandlingshemmet Krinolinen. Thank you.
motivering kvar innan vi kommer till folkets favorit. Får vi höra på den motiveringen? Genom en ny modell för samverkan mellan civilsamhälle, kommun och näringsliv får boende i kommunen bättre möjligheter till lärande och tillgång till nya sätt att kommunicera. Kommunen knyter innovativt ihop olika typer av aktörer för ett gemensamt mål och åstadkommer därigenom mycket goda resultat. Vinnare är Digidel Botkyrka! Woo! Dags att spela sista snutten och så ska vi se vem som vinner folkets favorit. Nu återstår ett pris, kanske det finaste av dem alla. För här har nämligen alla fått chansen att tycka till och vi talar naturligtvis om folkets favorit. Många har röstat och nu har vi ett resultat. Kjellman, var är du? Kom! Kom nu! Skynda dig! Ingen vet. Vinnare i folkets favorit är IT-guide! Woho! Välkomna upp på scen. Välkomna allihopa. Jag ser att ni är många. Ni är bara komma. Applåder. En stor applåd. Woho! Och så tycker jag att vi ger oss alla som har gjort ett bra arbete i Digidel en stor applåd. Och nu över.